allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Denna videon är i samarbete med JFR.se och jag tänkte visa upp lite produkter som jag har fått hemifrån dem. Jag tänker göra som en liten lookbook av det hela och jag har två outfits att visa för er. En lite så här girly girl, riktigt lite mer somrig vår outfit. Make det någonstans. Nope. Nej, men lite mer så här girly girl, det är blommor, det är åt det hållet. Och den andra är lite tuffare, lite mer vardags. Så ja, men innan vi gör det så tänkte jag bara ta och prata lite om de små produkterna jag har fått hem. Det är lite smink och det är lite accessoarer. Så innan vi hoppar in i lookbooken så vill jag bara visa det för er. Så, jag har fått hem två sminkprodukter från JFR och det är en Elf. Acne Fighting Foundation heter den och jag har hört bland annat Therese Lindgren prata jättebra om denna. Den är väldigt, väldigt bra, den är täckande, den känns väldigt bra på huden. Däremot så var färgen alldeles för ljus för mig just nu när jag precis har kommit hem ifrån Asien. Men när jag är lite blekare någon gång så lär jag använda denna mer. Den funkar ju bra när jag liksom tog puder ovanpå och bronzer och allting. Alltså ni ser, det ser ju inte konstigt ut. Men precis när jag tog på den så kändes den väldigt ljus. Så det var bara färgen jag hade något att klaga på. Annars var denna väldigt bra. Jag har haft på mig den i 2-3 timmar än så länge och den ser fortfarande väldigt fin ut. Så ja, det återstår att se. Men yes, och sen så har jag fått hem en concealer också ifrån LA Girl. Och detta är deras Pro Conceal som jag har hört sjukt mycket om. Alltså väldigt många YouTubers har använt den i flera år och jag gillar den faktiskt. Väldigt bra så här highlightande concealer och även den som sagt har jag haft på mig i 2-3 timmar och den sitter där den ska fortfarande. Men ja, det återstår att se om några timmar igen hur de håller. Sen så har jag som sagt lite accessoarer också att prata om. Det första är en guldig klocka som ser ut så här och den är så fin. Och den ser ut så här. Det enda är bara att den är för stor för mig just nu, vilket ni kommer att se i lookbooken sen. Men det går väl att fixa på något sätt. Jag tror att man kan göra det hemma bara. Eller gå in någonstans och få hjälp. Hur fin som helst. Väldigt smal liksom kedja, eller vad man ska säga. Sen har jag fått hem en liten choker. Även den hur fin som helst. Jag älskar den. Bara en helt vanlig typ sammets rem, eller vad man säger, som man har så här runt halsen. Jag är inte van vid att använda chokers, men jag tycker det är sjukt snyggt. Detta är min första choker i livet, helt ärligt. Gillar den verkligen. Sist, bland accessoarerna, har jag två par solglasögon som jag är helt kär i. JFR har så många fina solglasögon just nu, så om ni vill ha solglasögon inför våren och sommaren så kika in JFR. Som sagt, jag har två stycken. Det första paret ser ut så här. Det är den här lilla typ kattiga formen lite grann. Alltså man ser lite kattig ut i dem. Om ni förstår vad jag menar. Jag tycker de är väldigt simpla och fina. Jag gillar verkligen denna formen på solglasögon. Bara helt svarta och funkar till allting. Och nästa par är den här formen som ni nu har sett väldigt många gånger på många hals och överallt. Det är en väldigt modern form för tillfället. Dessa är i alla fall i en guldig färg. Den är svart här på insidan och sen så är själva glaset guldfärgat på utsidan och även alltså bågarna och hela den biten. Så här ser de ut. Om jag får säga det själv så tycker jag att jag passar väldigt bra i den här formen. Jag tror att det är min nya favoritform på solglasögon. Annars har det varit pilotglasögon som jag använder alltid. Men nu har jag faktiskt två par såna här, dessa och ett par till. Och jag tycker verkligen om den här formen. Det passar till mitt ansikte. Så jag är jättenöjd med dessa, hur fin färg som helst. Nu är det dags. Nu ska ni få se på min lilla lookbook. Som sagt, två outfits som innehåller dessa accessoarerna. Och ja, finns väl inte så mycket mer att säga utan att det blir överflödigt. Så yes, enjoy!
close my eyes and pretend that I'm not here. All these empty faces talking about problems, I don't care. I can't wait till sundown cause my body's aching. I just wanna dance, I just wanna dance. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Everybody's carefree, everybody's carefree. Don't you wanna party? Standing in the crowd feeling heartbeat. Don't you wanna party? Don't you wanna party? Staying out all night. För mig idag. Jag hoppas verkligen att ni uppskattade lookbooken. Alla länkar till allting finns nere i beskrivningen som vanligt, så det är bara att kika in där. Tack så mycket GFR för ett fantastiskt samarbete. Ni får ha det så jättebra, så syns vi i nästa video.